Fru talman! Idag debatterar vi kulturutskottets betänkande om public service och film här i kammaren. Och public service i form av de tre bolagen Sveriges Television, Sveriges Radio och Utbildningsradion är ju en central del i dagens kultursverige och i den statliga kulturpolitiken. Och detsamma gäller förstås filmpolitiken som omfattar villkoren för svensk filmproduktion, biograferna och mycket annat. Och något som politiken för public service såväl som film har gemensamt är att i stort sett hela politikområdena nu ses över genom avgörande utredningar vars resultat kommer att presenteras framöver under mandatperioden. Vad gäller public service har dessutom samtliga riksdagspartier representanter med i den parlamentariska kommitté som arbetar med frågan om att ta fram förslag på hur public service ska regleras inför nästa tillståndsperiod. Och det påverkar såklart den här debatten i någon mån. Jag varken kan eller vill föregå public service-kommitténs arbete själv. Fru talman, Sverigedemokraterna har aldrig förr påverkat svensk kulturpolitik så mycket som nu. Vissa politiska krafter, de menar ju på att vi Sverigedemokrater, vi måste hålla oss borta från att få ett avgörande inflytande över kulturpolitiken. Men de här krafterna har redan förlorat, och de förlorar stort. Tidavtalet och andra överenskommelser som SD har med regeringen understryker nu det. SD påverkar hur folkbildningen reformeras så att vi tar kontroll över att statsbidrag inte går till fusk, islamister eller gängkriminella. SD påverkar så att en kulturkanon tas fram i Sverige, vilket är väldigt viktigt för att lyfta svensk kultur högre upp på agendan i vårt land. SD påverkar också så att vi sätter stopp för problemet kopplat till de partilotterier som finns i Sverige som har lett fram till att socialdemokratiska kombispel har kunnat driva enorma mängder med utsatta pensionärer till kronofogden. Fru talman, public service och filmpolitiken som ju är föremålet för dagens debatt är inget undantag heller när det gäller vad Sverigedemokraterna är med och påverkar. Och det gör vi också stort, ska jag säga. Vi har ett stort inflytande över de här frågorna. Utredningsdirektiven till båda utredningarna har vi förhandlat fram gentemot regeringen. Och när det kommer till public service så finns det förstås en rad viktiga frågor att hantera inför framtiden. För Sverigedemokraterna är det viktigt att se till att stärka arbetet med opartiskheten i public service-bolagens arbete, för att ta ett exempel. Och ser man det samlat så är ju förtroendet för public service starkt i Sverige. Men beroende på partisympatierna så varierar ju förtroendet också mycket kraftigt, och tar man svensk kulturpolitik och tar man public service på allvar så kan man ju inte vara nöjd med att det är så, utan som politiker så blir det snarare så att man underblåser en uppfattning som finns i vissa kretsar om att det finns en vänstervridning inom public service. Och jag sa ju tidigare att jag inte vill föregå public service-kommitténs viktiga arbete, och det gäller såklart. Men några ingångsvärden vill jag ändå lyfta upp för de som lyssnar till den här debatten. Public service har ju ett speglingsuppdrag. Det är i grunden bra. Alla landsändar från norr till söder bör speglas hos public service. Men vänsterinriktad identitetspolitik hör inte hemma i speglingsuppdraget. Sverigedemokraterna vill riva upp speglingsuppdraget i sin nuvarande form. Och det här är ju då eftersom att fokus som det är idag läggs för mycket på saker som könsidentitet, könsuttryck, etnisk bakgrund och andra ovidkommande attribut som inte hör hemma i regleringen av public service. Fru talman, under filmtoppmötet i Göteborg i slutet av januari så var jag på plats inför Göteborg Filmfestival. Och under årets upplaga av evenemanget presenterades den utredning som nu kommer se över mer eller mindre hela filmpolitiken. Utöver frågor som exempelvis samverkan med filmbranschen och filmarvets bevarande så ska även de filmpolitiska målen utredas. Och det här är viktigt. Det är en politisk framgång för SD, så som jag ser det. Det här är något som vi har drivit på för länge, att man ska se över. Den kritik vi har mot identitetspolitik när det kommer till public service och politiken på det området, den har vi på ett liknande sätt när det gäller filmpolitiken. Rapporten Så fri är konsten från Myndigheten för kulturanalys som presenterades för några år sedan tydliggjorde verkligen hur det nuvarande filmpolitiska målet om att jämställdhet och mångfald präglar filmområdet, hur det verkligen har påverkat den konstnärliga friheten negativt.
Filmskapare har känt sig tvungna att anpassa sina ansökningar för att få ekonomiskt stöd från Svenska Filminstitutet. Och den statliga filmpolitiken ska inte underblåsa sånt. Det ska inte vara så att man ska behöva kvotera bort människor i sina filmprojekt för att de har fel kön eller fel etnisk bakgrund. Fru talman, det var några nedslag från mig kring de prioriteringar som Sverigedemokraterna har vad gäller public service och filmpolitiken. Och det är ju så att alla framtidens viktiga frågor på de här områdena hinner förstås inte ta upp i det här anförandet. Men glädjande nog så kommer ju de här frågorna hanteras genom de utredningar som har tillsatts och vars inriktningar vi Sverigedemokrater har förhandlat fram med regeringen. Jag kan som sagt återigen konstatera att aldrig någonsin har Sverigedemokraterna påverkat svensk kulturpolitik så mycket som idag. Tack!